Ge mig din personnummer. 70 11 11 06 11. Far till helvete. Du har varit på bankomat, eller hur? Ja. Du har 4692. Ja, det är sant. Det är mitt lönekonto. Ja, dumt. Du måste flytta biljävlen. För jag parkerar den foran min kompis port. Ska du inte stänga ner det här? Tänk om... Jo, gå ut genom huvudmenyn. Då såg jag gjort förut den här huvudmenyn som är ute. Hur då? Jag kommer om en stund. Där, Christer. Jag har ett jävla nummer. Ja, jag vet inte. Nej, men snälla. Vänta. TV:n då? Så där TV:n då? Ja, jag vet inte. Jag kommer inte ur det här ens. Men vad för något släcks ni här? Strategiska mål. Vad är det då? T-centralen. Det är något jävla spel som han har. Tror du inte det? Jag vet inte. Expressenhuset. Ja, tjena det. Nej, men helvete! Gå ut! Fan. Ja, men jag kan inte stänga av dem. Ja, men jag kommer... Tryck då! Var ska jag... Vänta, nedsläckning av Stockholms... Ja, men herregud! För helvete! Yes, hallå? Ja, hallå. Det här är major Svedberg på dataenheten Stockholms läns civilförsvar. Beredskap och mobiliseringssektionen. Yes. Vi har kopplat upp, vi har fått en signal att ni är uppkopplade mot vår beredskap och mobiliseringsenhet. Jaha, det vet jag ingenting om, tyvärr. Är datorn påslagen? Datorn? Nu ska vi se. Nu är jag bara här som besökare. Jaha. Tyvärr, kan du någonting om datorer? Nej. Vet du om datorn är påslagen? Ja, det är den. Finns det något ställe där du kan skriva en kod? Ja, det står här. Då ska vi ta och prova en kod där. En AST, säger du. Då har vi försök med X. X. Minus. Minus. S. S. Och H. Och, vad är och för något? Alltså, du menar och-tecken? Och-tecken, just det. Vänta. Snedsträck. Snedsträck, vänta. 9-5. Fan, det blir ingen snedsträck här. Vänta. Hur långt har du kommit? 9-5 sa du, ja. 9-5 står det nu. Sol. Sol. Soltecknet. Ja, är det på 4-ans tangent det? Just det, shift 4. Ja, det är gjort. Ja, tryck på enter. Error. Så det. Stod det. Vad slog du för kod? Ser du det där? Vad fan slog jag nu då? Jag slog det du sa. Ja, har du tiden framme? 02, 12, 11, 10. Okej, okay. Vi försöker igen. Ja, visst, inga problem. X som är Xerxes. X. Minus. Fan, nu skriver den ingenting längre. X. Nu skrev den. X. Minus. Ja, vänta. Minus. F som är Filip. Filip. Och så är det och-tecken. Och-tecken. Harald. Så ett H. Harald. Snedsträck. Snedsträck. 9. 9. 6. En gång till, repetera. Sexa. Sexa. Sol. Sol. Sen enter. Enter. Processen avbruten, står det. Tack gode Gud. Ska stort tack. Ja, tack. Hej. Nu kan du ta det lugnt. Faran är över. Hej. Hej. Vad i helvete är det faran då? Här kommer du blåst igen. Nej, dra!